Hej på er, välkommen tillbaka till en ny video. I dagens video ska vi reagera på Versace Doss eller Don V eller I don't know. Men han har gjort en ny låt i alla fall som heter Flyger. Och väldigt många av er har velat att jag ska reagera på den här låten. Jag har sett att han släppte en annan låt för ett tag sedan. Jag vet inte vad den heter. Antar att den heter Papi, eftersom att han som sjöng refrängen bara upprepade Papi, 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 Papi hela tiden. Så det blev lite långtråkigt sådär. Och den låten, den blev ju viral, gick jättebra, kom högt upp på trending. Väldigt många reagerade på den låten. Dock hoppade jag aldrig på det tåget och reagerade på den låten då. Men någonting jag kan säga om den låten lite kortfattat sådär är att jag tyckte att låten i sig var, den var okej. Den var liksom inte dålig, musikvideon var brutal, den var liksom bomb. Dock tyckte jag refrängen var väldigt uttjatad med bara Papi, Papi, Papi hela tiden. Det bara gick som en loop liksom. Och mixaren som mixade låten fuckade upp det lite med att pitcha hans röst rätt när Don V sjöng, så att det lät väldigt falskt till och från. Så jag hoppas verkligen att singel nummer 2 kommer bli bättre, för att jag hörde i singel nummer 1 att han har potential. Han är en duktig musiker och han visar nu stort intresse och att han verkligen vill vara en artist. Han har inte liksom bara plojat fram låtar som jag har gjort, utan han har verkligen satsat all in på sin första singel, vilket jag tycker är fett nice. Men innan vi rullar in och kollar på hans singel nummer 2 Flyger, så vill jag bara säga att den här videon är i samarbete med Survey Compare. De är en online hemsida som sammanställer de bästa undersökningarna på ett och samma ställe, så att du skulle kunna gå in och göra en sån här undersökning och tjäna lite extra pengar. Du blir absolut inte rik på att göra de här, men du tjänar lite extra pengar i fickan. Du kan göra det om du liksom är ledig på fritiden, sitter hemma någon kväll eller kanske har rast eller vad som helst. Kan du gå in och svara på lite frågor i en sån här undersökning som tar ett par minuter, så tjänar du lite extra pengar. Vissa undersökningar ger dig rabatt och vissa kan ge dig produkter också, så att du får det hemskickat. Andra undersökningar ger dig faktiskt riktiga pengar. Så är det någonting som du tycker verkar vara intressant, så finns det en länk här nere för i beskrivningen. Så gå in på den, regga dig och sätt igång redan idag och gör lite undersökningar. Men nu tycker jag vi rullar in och kollar på Don V's nya låt Flyger. Men ha i åtanke innan vi börjar videon att när jag reagerar på det nu kommer jag vara 100% ärlig och ger riktig kritik. Så jag gör absolut inte den här videon i syfte av att skapa bråk eller göra mig ovän med Don V, för jag tycker inte illa om honom på något sätt. Jag har träffat han i Norrköping, tyckte han var superhärlig kille. Så allt han har sagt om mig lägger jag bara bakom, och jag ska ge ärlig och riktig kritik på YouTube Sveriges nya sångfågel Don V. Så nu kör vi! Okej, okay. Man ser redan nu i introt att det är en sjukt bra musikvideo. Det lägger man märke till direkt liksom på färgkorrigeringen och lite slow-mo där i början. Så att jag antar att det är den här killen som gjorde första musikvideon. Så att jag tror den här videon kommer bli fire liksom. Och man hör redan på introt att det här kommer vara en bra låt. Vi kör igång. Jag flyger i himlen med blicken på vinsten. 4.0 promille, lever mitt liv som de lever i filmen. Jag flyger i himlen med blicken på vinsten. 4.0 promille, lever mitt liv som de lever. Okej, alltså hans blick, den är, ja, skitsamma. Vad ska jag säga om refrängen? Jävligt mycket autotune, men det passar till den här låten. Så att de har gjort ett bättre jobb med mixningen den här gången. Men det var shit vad mycket autotune det var. Men ja, skitsamma, det passar till den här låten. Det låter mycket, mycket bättre. Och det är skönt gung i biten. Än så länge så tycker jag det verkar vara en fet bra låt alltså. Sommaren är på väg, känner vibbarna i natt. Mina tankar då flyger, jag ser mig själv från distans. Helt liten nere på jorden, jag har fastnat i en trans. Lena fuckar min balans, det känns som någon skallar mig. Det jag har i blodet är beroende framkallande. Många brukar... Okej, jag måste pausa här. Jag får säga så här, han har en skön röst som passar på beatet. Han flyter bra, dock tycker jag texten är än så länge ganska enkel. Det låter lite grann som nödrim.
Eller som Anis Don Demina hade sagt, ordbajs. Men någonting jag lägger märke till och stör mig lite grann på är att han bryter otroligt mycket. Och det är egentligen kanske ingenting att störa sig på, men varför jag stör mig på det är för att jag vet att han är 100% svensk. Han är blond, blåögd, han är svensk och han låter som att han kom från Afghanistan för 1,5 år sedan och precis lärt sig svenska. Jag får liksom lyssna jävligt noga för att liksom ens kunna höra vad han säger. Men det är en annan femma sådär. Men ja, det, för ge lite kritik, ja, det är så jag tycker än så länge. Fattar nu de alla kommer valpande. Känns som jag fått vingar och kroppen blivit starkare. Jag hade rätt att du ska sova i någon där i säng. För när det gäller att de döda ska fram till din län. Jag är borta på mig, känner ändå mig bekväm. För vart jag än går, jag gör det till mitt fucking län. Den delen gillar jag väldigt mycket. Där, den satt on point liksom. Den var riktigt nice, bra tonläge. Det låter inte för mycket autotune och den passar in i biten. Där lät det faktiskt riktigt fett och musikvideon är ju fire alltså. Allt är relevant som är som att plåga. Fastnar i din hjärna, jag är Casanova. Våra prat är kodat, alla siffror stiger. Så låt oss tömma glasen och höja musiken. Jag flyger i himlen med mycket på vinsten. 4.0 promille lever mitt liv som de lever i filmen. Alltså refrängen måste jag säga är fire. Den sätter sig i huvudet och man vill bara börja dansa med. Jag tror absolut att den här låten kan bli en sommarplåga. För oavsett vad jag tycker om verserna och sådär. Det här kommer bli en sommarplåga. Den är fet i den. Den är fet. Jag flyger i himlen med blicken på vinsten. 4.0 promille lever mitt liv som de lever i filmen. Jag är högt över molnen, highway till månen. Kropp som en människa fast vingar som fågel. Kropp som en människa men vingar som en fågel. Ajt. Kan inte nå mig, annan liga, jag är annan nivå. När jag säger jag är farlig menar att jag är strategisk. Har flyttat många i mitt liv, det så jag tog mig fel. Flytt till toppen från. Alltså ännu en gång, hans röst passar jättebra på biten. Och han flyter på bra, men fan, alltså han bryter otroligt mycket. Jag hör verkligen inte vad han säger ens. Det är too much liksom. Den unga tror jag helig kommer alltid till finalen. För jag kickar in en scen. Sen jag firar, kallar mig för diva. Med en blond i högra handen, vänstra har en bira. Puff, puff, Maria. Smoke like Khalifa. Lighta flera långa, är det Santa Lucia? Fråga vem du vill, jag spelar i bästa ligan. Och när jag snackar liga, jag snackar inget FIFA. Så om vi rockar krocka, det är okej att bli besviken. Låt oss tömma glasen och höja musiken. Jag flyger i himlen med blicken på vinsten. 4.0 promille. Refrängen är tight alltså. Refrängen är riktigt tight. 4.0 promille. Lever mitt liv som de lever i filmen. Oj. Man, Justin Bieber in the bed. Och där var låten slut, så jag tycker att vi gör en sammanfattning om hela låten. Jag tycker att beatet är otroligt skönt, det är gungigt, det är catchigt. Refrängen, jävligt mycket autotune, men det passar till den här låten. Och refrängen sätter sig i mitt huvud och jag vill bara börja dansa, den är fett skön. När vi kommer till verserna, ganska enkla rim, man kunde tatt och tagit lite mer tid på de där rimmen så att de fick en... Så att de satt ihop, så det makes sense liksom. Och sen bryter han otroligt mycket. Och det är ingenting jag stör mig på i vanliga fall. Men när jag vet att han är svensk, när jag har träffat han i riktiga livet. Och jag vet att han inte pratar så i riktiga livet liksom. Så blir det lite kontrast för mig. För jag har väldigt svårt att tyda vad det är han säger. Men dock tycker jag ändå att hans röst passar väldigt bra i biten. Och han flyter på bra. Musikvideon, ännu en gång, fire. Du gör nog en av de absolut bästa musikvideorna på YouTube när det kommer till svensk hiphopmusik. Så big up. Och jag tror att du har en lovande musikkarriär framför dig. Jag tycker det är nice att du brinner för det här och verkligen satsar på en musikkarriär. Och att du gjorde din första singel så bra som du gjorde den med tanke på musikvideon. Och låten var välproducerad. Sen var det lite missad där med din pitch i din röst. Men den låten får man tycka lite grann som man vill om. Det finns säkert andra som tycker den är mega fet liksom.
Så att jag tycker ändå han har börjat väldigt bra. Inte så som jag gjorde. Jag började väldigt plojigt på YouTube när det kommer till musik. Så att all cred till dig där. Och vad tror jag om låten? Oavsett vad jag tycker om låten och verserna och allt sånt där, så tror jag verkligen att den här låten är en sommarplåga. Jag tror att den kommer spelas på klubbar runt om i Sverige i sommar. Jag tror folk kommer ha den i MP3 när de tränar. Jag tror att de kommer ha den i MP3 bara när de chillar. Jag tror faktiskt det här kommer bli en sommarbanger. Och jag skulle inte alls bli förvånad om han säljer guld med den här låten. Så i slutet av dagen, big up till dig, bra låt. Och jag hoppas att din singel nummer 3 blir minst lika bra som den här. Och jag hoppas att du tar min video som kritik och inte som något hat. Men det var allt för mig. Kommentera gärna nedanför vad ni tycker om den här låten. Är det den nya sommarplågan? Och är Don V Sveriges next artist? Alltså den nya sångfågeln, tänkte jag säga. Är han the next shit liksom? Är det han som kommer ta över just nu? För att det verkar som det. Det verkar som det. Han är ofta på trending med sin musik. I alla fall nu för andra gången i rad. Och det är fett kul för honom. Och jag önskar han all lycka med musiken. Men likea videon om ni gillar den. Vi ses när vi ses. Ha det bäst.